Då kikar vi in Omex30. Och det är för den 20 juni. Det stänger på 16.47 och det blir 0,35% ner. Vi kikar in Haiken som vanligt gör vi först här. Fortfarande grön är han. Och på två dagars så har det blivit en fin grön stapel där. Så vi tar vanliga candlestick här då. Så går vi in i 15 tar vi. Det blir nästan ett dropp i det sista nu. Det gick lite sidledes här och sen sista bara. Ja, det var ju så också. Det här var ju på dagen var jag. Men i alla fall så har jag en trendlinje som går här. Så jag fick ju stöd där och stöd här. Troligen var det lite med stöd här, men sen droppar igenom. Lite reaktionstid då. Det var kul att se faktiskt. För det var... jag nämnde ju lite filmen där. 0905. 0905 en annan här. Och... 0905 där. Får man hitta någonstans mer där. Ja, skitsamma men. Men i alla fall. Så gick det ju ner 09.35 och 10.35 och sen här 11.25 som började 12.25, 13.25 och sen 13.45 och 15.35. Och sen fick vi en 16.25. Så det var fina reaktionstider idag. Och vi kikar in 15 där. Så här lite nu. Jag har ju de som jag köpte här. Eller en här. Och vi ser hur det blir imorgon. Om det rallar på nedåt. För nu har vi ju troligen fått in en kort säljsignal. Jag tror vi ska gå ner och tappa till de här gapen som är här. Men i alla fall, de här zonerna får vi ha koll på för det, alltså det är här några som har gått ner och fått stöd. Och fick stöd här. Som stöd. Och troligen så... jag tror att många kommer ta hem diverse vinster här nu då. Exempel på här nivån på 16.37. Då har vi gått ner cirka 21 punkter. Det är också en cykel som kommer in också. Så jag tänkte jag ta hem lite vinst först där. Ja, och sen har jag satt mig in på 16.24 där. Det där, det är... fått reaktion där, reaktion där. Så. Sen i daglig upplösning då. Så MA50 kommer ju nu på 16.24. Så det är också väldigt bra att... ja, jag tror det blir en väldigt bra target ner dit till 624. För nu är det ju som jag tjatar av vårt väldigt stöd. Och nu ser jag. När, MA20 kommer in på 16.39. Och då kan man ha det som i tanken. Det får bli som en zon där runt. Och 16.39 och 16.37 där. Som jag nämnde lite där. Så, men det är han ju högre bottnar och toppar.
Ja. Yes. Ja, vi får se. USA visar ju rött nu då. USA har ju också ett gap ner till och som ska tappas igen. Får vi se vad som händer. Sen kan det gå ner och sen i sidledes ett tag till. Och ju mer han går i sidledes, ju mer kan man säga lågvolla läge blir det ju. Och ur lågvolla kommer ju högvolla. Så han kan kolla in squeeze-indikatorn. Så har vi sett. Det är ju som in en squeeze som drar iväg. Så hinner vi in en squeeze. Jag hoppas nu att det går ner och täpper till de här gapen som jag pratade om och sen kan den dra iväg uppåt. Ja, det vore för bra om det gick i sidled och sen blir det sån här papp där bara som drar iväg uppåt. Uppåt nu då, så om jag tror på 1668 där ungefär. Jag har ju lagt en långsiktig analys där att där tror jag kommer kanske in en liten större vändning. Men det tar vi då istället. Nämnde jag något om... ja, skitsamma. Vi kan... Fick vi in en topp där då, 19 juni där. Visst, 19 är inte så starkt, men det är ju felmarginal till 20 ungefär. En dag där, och det är ju som när 20, ja, 22, 20, 20, 23, 20. Så det kan bli så att det är bildat en rekyl ner och täpp igen. Jag hoppas på det här fallet. Det var det här kommer jag köra på och köra 15 utan och parabolisar. Det blir ju två punkter där med grönt där, men jag tänkte att nu bär det iväg uppåt, men det bara trilla på neråt. Sen är den här indikatorn parabolixar som jag pratade om nu då, väldigt bra för går ner kan man säga, så kan man köra stoppen kan man ta efter alltså de här punkterna. Så varje kvart som det sjunker ner kan man säga, så kan man flytta med stoppen. Alltså du trailar ju stoppen med hela vägen ner. Som här kunde man ju gjort, följt med hela vägen upp och stoppen precis under eller på punkten här. Så de har klarat sig. Och så nu här till har gått ner. Urstoppad. Yes. Ja, nej, men vi nöjer oss så. Så hörs vi imorgon. Yes, hej svejs.